Sina! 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 Grab in! Så! Judith, ska du ha en liten hamburger med ost? Mamma, kom här. Ja. Här. Vill du ha dräkten på? Referat. Vad hände egentligen? Det är oklart. Någon dans var det väl ändå inte? Någon dans vet jag inte. Jag vet inte. Jag låg och sov. Jag är oskyldig som vanligt. När jag kommer hem nu, de håller på att dansa och slunga. De har skrivit då, jag kan inte sova. Men de låg ju för fan i soffan och skulle sova också. Ingenting. De dansade. Första murikadagen är brunch. Vad har vi för datum då? 22? Jo, 22 maj. 22 maj. I Mellangården. I Mellangården, ja. Ska vi invänta lite folk snart? Någon sån här brottsutkan på ett salt. Ja, jag ser det bara ligga Maxi. Är det bra eller? Vad sa du? Är det bra eller? Nej. Och där på färjan. Ska vi behöver vi mer olja i väggröra eller vad tror du? Lite smör. Ja, lite smör. Lite smör, va? Ja, nu åker det. Oj. Kan vara kärringens största äggröra någonsin. Nej. Lite grann här faktiskt. Same procedure as last. Hur går det, Janne? Det går bra. Det går bra. Vad tror du om det? Ja, verkligen. Ja, sa du, det blir roligare med lite... Jag tror vi stänger av den nu. Den? Elden. Jag har inget i bacon, inte man ta slagborren med ett riktigt sånt bergborr. Så borrar några sådana. Ja, men det är inte alltid du. Hade Malin satt där och tar ont? Det hade jag löst. Vad gör du nu då? Du murikar lite
trimmat sidfläsk. Som vi lägger med lite hemlagad potatissallad. Alla laila. Och lite lök och barbecuesås. Ja. Och lite champagne. Ja. Mm. Man får börja i små doser. Mm. Maria, stå med dig. Hur då? Den törn Det var ju bra. Det var ölbacon. Eller fläsk.